I think it's bad news for the English game. We're not creative enough, and we're not positive enough. It's coming. We'll go on getting back. It's on getting back. It's on getting back. Lloyd Dom. Oh, dear, 2-0. Den första touchen, den är bra av Bowie. Nästa är ännu bättre. Här kommer AIK, här kommer Bowie. Det går så fort, man virvlar fram. Och han är kreatör och målskytt. Nabil Bowie är vansinnigt bra. Den är helt rätt av Olsson, så att Ferran är... Jag spelar framåt på nästa. Bowie tillbaka. Ja, Kristoffer Olsson är igenom. Och vilket mål han gör. So many jokes, so many sneers. En riktig through the years. But I still see that tackle by Moore. And when Lineker scored, Bobby Belt in the ball. And Norby Dabs. It's coming, football's coming.